Då är vi framme vid nästa interpellation och det är interpellant är Per Jameson, Moderaterna. Finns ett tydligt ägarskap för digitaliseringsutvecklingen i Region Östergötland? Och jag frågar regionfullmäktige om interpellationen får ställas. Och då får interpellanten ordet. Varsågod, Per Jameson. Till att börja med så är jag sjukt nöjd med de här höj- och sänkbara talarstolarna. Det tog lite tid att få till dem, men jag vill till att börja med tacka för svaret, Mats Johansson. Och jag vill också börja med att beskriva hur viktig jag tycker att den här frågan är. Vi beskriver ofta medarbetarna och deras kompetens som den viktigaste resurs vi har. Och så är det absolut. Men den näst viktigaste strategiska tillgången, det måste vara information och informationssystem. Och ändå så talar vi otroligt sällan om dem. Annat än i termer av att tekniken kommer lösa mycket av framtidens utmaningar och sådär. Men hur det ska ske? Svaret som jag har fått är tydligt. Att digital information, IT-frågorna, vad vi nu kallar dem, de har inte någon politisk hemvist eller något ägandeskap. Jag vill också vara tydlig med att jag tycker att verksamheten gör sitt. Ja, lite mer än så till och med. Det är inte där problemet ligger. I svaret diskuteras begreppet digitalisering. Man vill snäva in det till egen verksamhet. Och jag kan inte annat än påminna om att vi är en region och då borde klara av att tänka längre än bara egen verksamhet. När jag tittar regionens treårsbudget och i MUD, mål- och uppföljningsdokumentet 2016, så finner jag med lite god vilja 5 punkter som berör det här, som jag ser det näst viktigaste ämnet. Eller resursen. Och det är att regionbiblioteket Östergötland har ett ansvar för att öka kompetens och delaktighet i det digitala samhället. Att för att öka effektiva vårdprocesser ska fokus läggas på vad som kan läggas in i den digitala processen som är hälsotjänster till exempel. Till exempel virtuella vårdcentraler som är en bra idé och lånad ifrån 2015 års KD och M-budget. Som en framgångsfaktor för HSN är det viktigt att verksamheterna förhåller sig till den nationella handlingsplanen för e-hälsa. Att utveckling av IT har stor potential att lösa vårdens behov av effektivitet, det visste vi. Det känns inte som en inriktning som budgeten kommer att driva vidare. Att nya IT-verktyg för produktionsplanering och kompetensutveckling är endast komplement. Och i MUD lyfts också att man vill öka webbokningen. Pröva nytt, vad det nu innebär, men vi kan säga att det är en IT-fråga. Öka 1177-tjänster som en nationell fråga, öka sms-påminnelser. Visst är det här okej, men det är ju ingen ägarstyrning precis. I den digitala agendan, som är det här dokumentet, som är ett övergripande trepartsdokument mellan Länsstyrelsen, Östsam och Landstinget, saliga Östsam då, finns 5 fokusområden. Och jag säger en av de 5 prioriterade insatser som finns i det här, nämns i budgeten. Nämligen att öka digitala kompetensen och delaktigheten, biblioteket. I interpellationssvaret pekas på att ägarberedningens ansvar att följa området. Men det saknas ett tydligt uppdrag från regionstyrelsen med att ägarberedningen ska följa arbetet med digital agenda. Dessutom sägs att ett mer samlat begrepp om digitaliseringsfrågorna kommer ta form under året. Och det undrar jag verkligen vad det innebär. Finns det ett sådant ärende på gång till RS? Eller är det ett parallellt uppdrag utanför RS och RF? Eller är det något annat? Jag säger också att vi inte ser tillräckligt mycket investeringar. Vi ser inte tillräckligt mycket investeringsbeslut i RS eller här. Som rör IT-frågorna eller informationsfrågorna. För det är egentligen inte tekniken i sig det här handlar om, utan det här handlar om vad systemen levererar, vad vi har för nytta och hur vi kan förändra verksamheten med hjälp av de lösningar som kan användas. Och
Då svaras att det har gjort stora satsningar i kollektivtrafiken och på de nya sjukhusbyggena. Och visst är realtidsinfo och wifi på nya US bra. Men knappast några stora satsningar på e-hälsa, medborgartjänster eller något som får ordning på användbarheten i journalsystemen. Det är snarare ren hygienfaktor i nya byggen och även i kollektivtrafik. Även om jag också då tycker att man skulle kunna betala med kreditkort. Nationell och internationell utveckling, det tas inte hem till Region Östergötland. Till stor del på grund av en otydlig politisk styrning, menar jag. Och senaste digitala ärendet på RS som jag kan komma på, det var 2014 när dåvarande LS tog e-hälsonätverkets handlingsplan för e-hälsa. Det vill säga under Marie Morells klubba. I någon av Mats Udins bilder så stod att IT kostar för mycket. Det var de där bubblorna som kom upp. Min slutsats är att IT kostar för lite. Tack. Och då är ordet begärt av Marie Morell, Moderaterna. Varsågod, Marie. Ja, fullmäktigeledamöter. Jag tror att det är viktigt att vi börjar ta det här med... Ja, man vet inte vad man ska kalla det för, men den nya informationsvärlden på allvar och se hur det jackar i och hur viktigt det är på många olika områden för att faktiskt komma framåt. Vi pratade förut om, vad Anders som pratade om, hur man kände sig när man skulle lämna ifrån sig sin smartphone. Att man kände sig halv och amputerad. Och det är lite så hela vårt liv börjar bli uppbyggt idag. Det är väldigt många tjänster som finns i en smartphone eller som finns digitalt och vi förutsätter att alla de här sakerna ska fungera. Och det ställer väldigt stora krav på oss som organisation. Att vi är med och att vi kan leverera stödsystem och strukturer som gör det möjligt för människor att faktiskt inte känna sig amputerad och inte behöva lämna ifrån sig sin smartphone utan faktiskt utnyttja den ännu mer för att få en ännu bättre vård snabbare och mer effektivt. Och det måste vi göra inom många olika områden, både inom hälso- och sjukvården, inom kollektivtrafik, men det finns säkert mer områden som vi inte har tänkt på här och nu idag. IT-frågorna har länge betraktats lite så där som någonting vid sidan av. Det ska man ha en IT-avdelning till och det är nog lite svårt och det är någonting annat. Det är lite grann samma som hemma ibland. Ja, vissa saker, det kanske man inte lägger sig i hur det funkar, men datorn på något sätt, man borde väl ändå förstå hur det funkar. Och det blir på något annat sätt. Det vi måste göra nu är ju att se IT-teknik och alla de bitarna som en viktig och integrerad del av all vår verksamhet. Både verksamhetsutveckling men också ekonomi. För precis som Per avslutade här så är det kanske så att IT kostar för lite idag. Det kanske är det vi, när vi inte har en fungerande IT som det kostar för mycket istället. Det är det som skapar mer kostnader. Vi har idag ett samarbete på nationell nivå kring många av de här frågorna via det för, eller bolag som heter Inera där regionen är medlem. Här finns det många nya funderingar och idéer över hur man ska utveckla IT-tjänster. Men det är inte alltid helt enkelt att få till det här. Som ett exempel så tycker jag själv att det är helt vansinnigt att man inte kan följa sin remiss likväl som jag kan se vart mitt paket som jag beställer ifrån England eller var det någonstans, vart den befinner sig. Men för att kunna klara ut den här remisstjänsten så måste vi också ha en utbudstjänst. Vi måste identifiera varje utbudspunkt i hela hälso- och sjukvården, veta vad de står för, vart de finns och så vidare för att veta vart den här remissen ska skickas. Och det här är typ sådana saker som kräver väldigt mycket investeringar men också beslut av oss som organisation. Vi kanske kommer att behöva göra väldigt många stora insatser för att faktiskt sätta alla de här funktionerna på plats som människor förutsätter att det faktiskt fungerar i vardagen. Jag tror att vi behöver ta ett samlat grepp kring alla de här frågorna, inte som en särskild låda för sig, utan att integrera dem. Men våga börja prata om dem, våga lyfta upp dem som investeringsfrågor, våga prata om dem som framtidsutmaningar och också sätta ännu fler funktioner i sjön.
För att det är vad våra medborgare kommer att kräva av oss, både nu och även i fortsättningen. Så att jag ser fram emot att vi då, som det står i interpellationens svar, ska få en tydligare organisation och struktur för de här frågorna. Och jag ser också fram emot Mats svar, precis som Per, och få höra lite mer om vad det är tänkt att innebära egentligen. Men det finns stora möjligheter här och vi måste bara öppna den dörren och vara med på tåget. Och då är ordet begärt av Mats Johansson, Socialdemokraterna. Varsågod Mats. Tack ordförande, fullmäktige ledamöter. Låt mig börja med att tacka Per för en oerhört viktig interpellation. Och låt mig också ta sats där Marie egentligen avslutade sitt inlägg, att jag tror att vi tillsammans kan så att säga flytta positionerna och göra mycket mer i den här viktiga utvecklingsfrågan för en bra utveckling i vår region. Mitt svar på interpellationen är följande. Efter en inledning där vi klarar av en del definitionsfrågor så handlar detta ägarskap i första hand politiskt och har sitt främsta uttryck i den treårsbudget som beslutades i juni. Och med det vill jag bara betona att jag tror inte att någon form av ägarstyrning i den här frågan ska separeras utanför den styrning vi har så att säga generellt i vår verksamhet. Med den här majoriteten har vi de digitala frågorna reglementstyrda genom ett utpekat ansvar för ägarberedningen att följa området. Tre punkter inom den digitala agendan är relevanta för regionen som ägare, nämligen digital kompetens, delaktighet, digitala tjänster för allmänheten och digitalt stöd inom offentlig verksamhet. Inom samtliga områden händer det saker i vår organisation, men jag är, som jag redan har sagt, jag erkänner att vi behöver göra mycket mer inom det här området. Vi har också en tydlig tjänstemannaorganisation inom det hela. Och sen kan jag försöka vara lite konkret till de frågor som Per har formulerat i interpellationen. Finns det tydligt ägarskap i Region Östergötland för digitaliseringsfrågorna? Utifrån den här definitionsdiskussionen så har vi uttryckt en klar och tydlig politisk ambition och det finns en ansvarsfördelning inom vår tjänstemannaorganisation. Och sen delfråga, hur ser den ut? Och då upprepar jag liksom den styrningslogik vi har i organisationen. Det handlar om treårsbudget, det handlar om verksamhetsplaner, det handlar om de nyckelindikationer vi har och det handlar naturligtvis om en tydlig struktur i vår tjänstemannaorganisation. Jag stannar där. Och då är replik först begärt av Fredrik Sjöstrand, Moderaterna, och sen Per Marie Morell, Moderaterna, och sen Per Jameson, Moderaterna. Varsågod Fredrik, du var först ut. Tack för ordförande. Nej, Mats, en allmän reflektion så här. Och Per var inne och snuddade vid det precis på slutet i sitt anförande. Det gäller den här handlingsplanen för e-hälsa som tas fram av e-hälsonätverket och sen processas deras gamla länslag och numera SSVO. Och det är en sån där typisk grej som visar liksom var ligger saker och ting hemma. Därför förra gången när det här handlades, då gick den ju naturligtvis i vanlig ordning till hälso- och sjukvårdsnämnden. Men sen gick den också vidare till LS som egentligen var den som kvitterade av och sa ja, men det här ställer regionen upp på. Den här gången, och det är väl möjligt en viss från vår sida, så stannar det liksom ärendet i hälso- och sjukvårdsnämnden. Så det är hälso- och sjukvårdsnämnden som för regionens räkning har sagt att det här är någonting som vi åtar oss tillsammans med våra kommuner. Det här är ju, den här är ju en handlingsplan som tas både av oss och av våra kommuner. Och just det här understryker vi liksom lite grann att det är lite hur otydligt det här kan vara mellan varven. Är det liksom hälso- och sjukvårdsnämnden som äger de här IT-frågorna som ju ganska mycket finns i den här handlingsplanen? Eller äger det hos RS egentligen som är ju den som i normalfallet ändå brukar hantera IT-frågor och e-hälsofrågor?
Så det där tycker jag vi ska fråga egentligen till dig, Mats. Varför liksom stannade den här handlingsplanen den här gången i hälso- och sjukvårdsnämnden när den förra gången gick liksom vidare från hälso- och sjukvårdsnämnden till LS? Och då genmäler begärt av Mats Johansson. Absolut. Varsågod. Jag tror att det är oerhört viktigt att regionstyrelsens ägarberedning blir plattformen för en utvecklande diskussion i de här frågorna. Och med det var det slut på det replikskiftet, och vi går vidare till Marie Morell som också har begärt replik. Varsågod Marie. Ja, och då kanske jag också har fått svar på det som egentligen är min följdfråga då. För det är klart att det är jättefint att vi har de här sakerna skrivna i treårsbudget och så vidare. Men det händer saker på vägen. Nu sitter jag för sjukvårdsregionens räkning i just i era styrelse. Och där kommer det komma ganska mycket konkreta frågor. Och vi har också lyft att vi ska ta upp det på styrelsen för information. Men de behöver behandlas och bredas självklart på tjänstemannasidan. Och det känner jag mig trygg med. Men vi behöver också ta upp dem på politisk nivå. För det handlar till syvende och sist om att prioritera pengar och verksamhet, och det är många medarbetare som ska göra olika insatser. Det kommer att vara ganska många saker som ligger i pipeline som man skulle vilja göra, men också sånt som behöver fokuseras och arbetas med som redan finns som tjänster idag inom i olika typer av IT-system. Och därför så är det viktigt att ha en tydlighet i vilken verksamhet som också processar de här frågorna under löpande år så att säga, så att det inte bara handlar om att skriva någon liten text i en budget. För det här är ett levande dokument som det så fint brukar heta, men det är en levande verksamhet och där saker och ting ändrar sig ganska snabbt. Så att om ägarberedningen, och vi får väl hjälpas åt att skriva ett tydligare uppdrag då ifrån styrelsen, om man upplever att man inte har det idag, så vore det väl bra så att de kan vara vår spjutspets in i den här frågeområdet. Och då genmäler begärt av Mats Johansson. Varsågod. Ja, först bara en kommentar. Jag tycker nog inte att man ska förringa den politiska riktningsanvisning som budgetdokumentet utgör i vår styrningskedja. Det är oerhört centralt. Där uttrycks den politiska viljan och färdriktningen för den stora verksamheten vi är satt att styra. Sen har jag ingen annan uppfattning än att man kan utveckla både direktiven till ägarberedningen, men eftersom vi hade den lilla minidiskussionen så är det ju så att vi har varit väldigt tydliga i stor politisk enighet över att uttrycka vilket uppdrag och vilket ansvarsområden har regionstyrelsens ägarberedning i vårt reglemente som är antaget här. Och då genmäler begärt utav Marie Morell. Varsågod. Ja, absolut. Men det är klart att det kanske är så att beredningen då själva behöver känna sig trygga i att de faktiskt har det mandatet att diskutera de här frågorna. Och dessutom tror jag lite grann med hänvisning till det som Fredrik lyfter upp, att man också som beredning och också utifrån ett styrelseperspektiv som vi inne och diskuterade förut idag ju har ett sammanhållande ansvar för hela organisationen. Vi är ju så att säga huvudman för hela verksamheten, också kan göra små nedslag i det som kanske hanteras av någon av verksamheten. Så man ändå har koll på läget, för det är inte bra om vi får alldeles för många olika små verksamheter som inte är synkade med varandra, utan att man också har en helhetsbild över vad som händer. Och då var det slut på det replikskiftet, och vi går vidare till nästa, och då är det Per Jameson, Moderaterna. Varsågod Per. Jag delar din åsikt Mats att det är oerhört viktigt att de här frågorna följer övrig styrningslogik, att det inte är några separata dokument och så vidare. Problemet idag är att det är precis vad det är. Det är en massa separata dokument. Det är CEHIS-dokument som heter handlingsplan e-hälsa 2013-2018. Det är handlingsplan för e-hälsa för gamla länslag och SSVO. Va? Ja, nu. Och så vidare. Det här är en otydlighet. Men jag ska komplicera den här frågan på riktigt. Och det är att det handlar inte om teknik och så vidare, utan det handlar om hur man med olika typer av processstöd ska kunna utveckla verksamheten. Så i verkligheten handlar det om processer, det handlar om medarbetare, det handlar om kompetens, väldigt lite om teknik egentligen. Och då krävs det ett tydligare uppdrag ifrån
RS än att bara följa en digital agenda som är ett övergripande dokument. Men jag ska ge dig en sak. Jag tycker att ägarstyrningen är otydlig. Men jag ger dig att det finns en ambition. Mm. Och då genmäler begärt utav Mats Johansson. Varsågod. Vi har en väldigt lika uppfattning om att det processstöd som den här frågan innebär för en utveckling av vår verksamhet är oerhört centralt. Och det pekas ju också ut i de analyser som vi kan ta del av i utredningar och den nationella debatten och diskussionen. Jag delar också den uppfattningen över att har vi behovet så kan vi mycket väl tydliggöra vilket uppdrag som och arbetsområden som ägarberedningen ska jobba med. Men det viktigaste är ju liksom att vi har en gemensam plattform där vi formulerar så att säga vilken ambition har vi inom det här viktiga området i region Östergötland. Och då går vi vidare på talarlistan. Och då är det Rickard Svensson, Sverigedemokraterna, som... Nej, Sonny Persson, Sverigedemokraterna, som har begärt ordet. Varsågod, Sonny. Tack för ordförande. Hallå. Hallå. Hörs jag? Jag får göra det som jag vill. Hallå. Hallå. Jo, jag satt och tänkte på en, eller jag hade en tanke angående det här med e-hälsa och digitalisering. Det är ju så att digitaliseringen ökar för varje år i vårt samhälle. Och allting blir enklare, allting blir snabbare, allting ska bli mer effektivt i alla former. Och även hos regionen så satsar vi mycket på att utveckla IT och teknik. Och det gäller jättebra. Men jag skulle också vilja fråga om det finns någon form av tanke eller arbete bakom säkerhet kring att bevara personliga uppgifter så att känsliga ämnen stannar inom berörda parter. Så att man inte riskerar att bli kapad på olika sätt eller att ens känsliga information hamnar i olika händer. Jag förstår att komma fram till det här till en sådan säkerhet till 100% är omöjligt på kort tid. Men jag vill ändå ta tillfället i akt och fråga. Finns det ett arbete som är igångsatt? Och finns det, hur ser framtiden ut när det gäller det arbetet? Tack. Och då är replik begärt. Och jag uppfattar att Marie Morell begärde replik precis innan Mats Johansson. Så varsågod, Marie Morell. Ja, en väldigt viktig fråga som Sonny lyfter här, och det handlar ju om integritetsfrågan. Jag bara utifrån då att om jag får ha inera hatten på mig för en liten stund då, så är det här en av de frågorna som vi diskuterade så sent som förra veckan. Det kommer ju komma någonting som heter Hälsa för mig som ju staten har handlat upp och som ju kommer att bli en plattform. Och här är det viktigt, det är sånt, och där diskuterar man hur man ska föra information emellan de här olika bitarna. Men det är ju sånt, till exempel ett sånt viktigt sammanhang där det måste vara tydligt över när man exempelvis är inne på min egen journal och sen går över i ett annat system, att förstå att när man lämnar det som är journal på nätet eller journal via nätet så befinner man sig i ett lagrum, och när man sen går in på Hälsa för mig så är man inne i ett helt annat lagrum, ett mer civilrättsligt lagrum. Och sådana här frågor är väldigt viktiga för oss då som sjukvårdshuvudmän att försöka kommunicera med medborgaren över vad är det som gäller för regler och vad har man för lagstiftning med sig i ryggen när man är inne och till exempel tittar på sina journalanteckningar
i det som det system som vi har idag och kan erbjuda, och de andra system, till exempel de saker och information som man själv laddar ner i den här beryktade smartphonen i olika typer av appar och så vidare, som ju inte alls då kanske har den säkerhetshanteringen. Men det här är ett väldigt viktigt område, och som utifrån ett nära perspektiv tillsammans mellan olika landsting man tittar på hela tiden, och också det här med vem som äger informationen och ägarskapet, och det är ju alltid den som är, så att säga, producerat informationen som är den som äger det. Men just den här switchen när vi ska börja koppla ihop olika system och byta lagrum är en sån här observandum som kanske inte så många har tänkt på. Men och också naturligtvis den allmänna säkerheten, om man kan komma in och komma åt information rent allmänt. Men fokus på den frågan absolut ifrån Inera framförallt som jobbar. Men vi jobbar ju med det lokalt också. Då är replik begärt av Sonny Persson. Varsågod. Tack för den informationen, och jag kan väl bara instämma med att det är ett behov som man kanske inte tänker på i normala fall. Och jag hoppas att vi i framtiden kan tillsammans jobba för att göra säkerheten för all känslig information när det gäller patienter och liknande. Att det tas upp i flera format och flera forum. Tack. Och då ett genmäle av Marie Morell. Varsågod. Ja, nej, men jag kan ta med mig frågan ytterligare och se till att vi kanske kan få återkomma vid något tillfälle med om det finns en bra information utifrån ett era perspektiv att ta med. Men det handlar ju också om att se till vad det är för typ av logaritmer och så vidare man kan ta ut av olika informationer och det är inte bara den här vanliga informationen alla gånger där det står vissa ord om en enskild person, utan man kan skapa så mycket mer kunskap och förståelse som vi inte riktigt har grepp om idag med avancerad datasamordning. Så att det är en komplicerad historia. Men vi får återkomma. Tack, och då var det slut på det replikskiftet, och vi går vidare på talarlistan. Då är det Torbjörn Holmqvist, Socialdemokraterna. Varsågod. Ordförande fullmäktige, jag var lite förvånad när Per Jensson var uppe och pratade om handlingsplanen för e-hälsan i Östergötland, om att den vore gammal och inte aktuell. Den är visst superaktuell, och han tog sig bara för några månader sedan av bland annat Nätverket för e-hälsa, ledningsgruppen för vård och omsorg och sakområdesvård och omsorg. Du har en partikollega, Fredrik, som faktiskt vet gången i det här, hur den går vidare ut till HSN etc. Den här handlingsplanen för e-hälsa innehåller väldigt mycket. Den är på 12 sidor. Bland annat så visar mycket kring strukturen, politisk ledning, SSVO, strategisk ledning är ledningsgruppen för vård och omsorg, LGVO, operativ ledning, vilka som är det, vilka som är operativa genomförande. Det har ett 15-tal olika punkter som är jätteintressanta, som handlar om vad man ska göra. Om till exempel nationell patientöversikt 2.0, samordnad vårdplanering, strategi, utveckling, mobila arbetssätt, gemensamma termer etc. etc. Tycker vi är så bra ordning på den e-hälsoplanen som är på gång nu och ska upp och hanteras nu i kommuner för att antas. Det är alltså 13 kommuner och region som samtidigt ska göra det här tillsammans. Och det, Fredrik, där har du varit med i den processen också. Jag vill gärna informera Per om de frågorna. Och då är replik begärt av Fredrik Sjöstrand, Moderaterna. Varsågod, Fredrik. Tack så mycket. Nej, men alltså, anledningen tror jag att Per var nog inne på att den är gammal, det är att den gamla e-hälsoplanen, den var uppe i LS för beslut. Alltså den gick från dåvarande länslag till hälso- och sjukvården och sen gick det upp i LS. Det nya har liksom stannat i hälso- och sjukvårdsnämnden. Det var det jag var uppe och påpekade för i och det där. Alltså alla de här frågorna som SSVO hanterar är ju egentligen grunden bakom hälso- och sjukvårdsnämndsfrågor, och det liksom funkar ganska bra och sen spelar tillbaka in till hälso- och sjukvårdsnämnden. Det som blev det lite trixigt, och det egentligen insåg jag inte förrän Per James som la sin interpellation, det är att var just när det gäller just IT-frågorna så är det ju ett område som normalt sett hör hemma under styrelsens fögderi. Alltså borde hälso- och sjukvårdsnämnden, och det här är egentligen vårt interna arbete, spelat över det från hälso- och sjukvårdsnämnden till regionstyrelsen. Vem av oss som har missat det där är ju, men det är också lite intressant att vi inte är liksom, har den där liksom tydliga strukturen på
var ska saker och ting landa någonstans. Så du och jag tror jag är väldigt nöjda med e-hälsoplanen. Och jag tycker att vi har tagit hem den till hälso- och sjukvårdsnämnden och förankrat den i all ordning. Men de som sitter i RS-gänget var inte riktigt med i svängarna. Och det är ändå där någonstans som vi väl ändå tänker oss att de här frågorna ska liksom samordnas på totalen. Sen tycker jag att den är jättebra, den här handlingsplanen i alla fall. Så ingen invändning mot den. Och då har Torbjörn Holmqvist begärt genmäle. Varsågod. Men var det inte så att vi hade en stor e-hälsodag den 6 november 2015 som jag hoppas att Per James och andra var med på, där allt det här beskrevs, vilken ordning, vilket ansvar, vem som ska ta ansvar, vilken tid. Den här planen, Per James, som finns på vår hemsida, det är inte svårt att klicka, få fram den och titta på den. Så att bara man tar sig tid att läsa den eller prata med sin partikollega Fredrik, så får du informationen. Och lyssna på vad man sa på e-hälsodagen, som jag vet att du var med på, Per, eller hur? Har Per Jensson blivit replik? Ja. Då tror jag stannar där och så då ska Per fortsätta. Stannar du där och då är replik begärt av Per Jensson, Moderaterna. Varsågod, Per. Den där tonen att jag inte skulle ha läst den här typen av dokument, den håller inte. Och det tror jag att ni alla här har fattat. Jag vet inte riktigt var jag ska börja, men jag tror jag börjar i ägar-utförande-rollen. Alltså min interpellation och min kritik här, den handlar om att regionen inte har en tillräckligt tydlig politisk styrning av de här frågorna. Däremot så görs det en hel del. Och på utförarsidan, ja, där händer det ganska mycket. Och det är snarare det att det från regionstyrelsens sida saknas en styrning, en idé, en linje i allt det här. Det är det som jag kritiserar. Jag avslutade faktiskt mitt anförande med att prata om den här planen precis. Jag sa att senaste digitala ärendet på RS som jag kan komma på var 2014. När dåvarande LS tog e-hälsonätverkets handlingsplan, precis det du talar om. Hur många punkter var den? 122, va? Men det fastnar där. Vi har ingen styrning. Vi har inte den logiken med ägaren, utföraren. Därför att ägaren har inte en tillräckligt tydlig plan. Inte en sådan typ av planering. Och e-hälsodagen. Här kommer exemplet på det här. Tror ni att RS var inbjudna? Ledamöterna där? Icke, sa Nicke. Varsågod, Torbjörn. Jag måste ändå när du säger att ingenting händer. Jag tittar på den förra e-hälsoplanen som du hänvisade till, Per. Genomförda insatser 2014-2015. Du kan läsa om dem. Det är jätteintressant. Allting som har hänt när det gäller förankring och spridning av handlingsplan för e-hälsa, testning och användning av testbäddar, etablering av funktion för operativa samordning i e-hälsa, utveckling av gemensamma termer, införande av användning av MPÖ, mobila arbetssätt, videokonferens, verksamhet. Mycket av det här, mängder. Massor av det här handlar om hur man samverkar framförallt mellan kommuner och regioner. För det här är saker som måste fungera tillsammans, system som måste agera tillsammans mellan 13 kommuner och regionen. Och det är därför det är så viktigt att det här görs tillsammans med andra aktörer. Och jag vill påstå att den här verksamheten är på gång hela tiden. Och det finns också en återrapportering, i det här fallet i LGV som det heter, som är den ledningsgruppen när det gäller ledande tjänstemän inom kommunerna och regionen, och SSV som handlar om den politiska ledningen mellan kommunen och regionen i hälso- och sjukvårdsfrågor. Och då ett avslutande genmäle för Per Jameson. Varsågod. Var det någon som hörde mig säga att ingenting händer? Var det någon som hörde det? Nej, sa jag inte. Det händer massor med saker. Den här planen är på praktisk nivå riktigt bra. Så när som att det viktigaste av alltihopa har man än så länge inte klarat av, nämligen av att den kommunala hemsjukvården ska kunna återrapportera in i våra journalsystem. Men för övrigt, det händer massor med saker. Det är inte det jag säger. Jag säger att det saknas styrning ifrån den regionstyrelsen. Jag säger att det saknas en ägarroll. Det saknas inte utförare och det saknas inte initiativ. Det är ägarrollen som inte funkar. Och då får Torbjörn Holmqvist ett avslutande genmäle. Varsågod. Då blir jag lite förvånad med att den här planen så tydligt uppger vem som äger styrningen av de här processerna när det gäller e-hälsoplanen.
Det är SSVO tillsammans med, tjänstemannaledningsgruppen. Och det vet Fredrik också, att det är där man får återrapportering och ska gå vidare sen till, att återrapporteras på sen till exempel. Det är hälso- och sjukvårdsfrågor ihop med kommunen och regionen. Vi anser att vi har en så bra styrning på det. Vi får rapporteringar återkommande. Och då var det slut på det replikskiftet och vi går vidare på talarlistan. Och då går ordet till Birgitta Gunnarsson, Centerpartiet. Varsågod Birgitta. Ordförande och fullmäktige. Det kändes ett tag här som att det inte hände någonting. Nu säger ju Per att det händer massor och det måste jag hålla med om, för du sitter ju som vice ordförande i vår ägarberedning där jag sitter också. Det händer hur mycket som helst. Och i och med att det kändes som vi inte gjorde så mycket, så vill jag bara tala om att om ni går in på våra minnesanteckningar från ägarberedningen, så talar vi om forskning och det IT i stort sett varje gång. Och vi har en särskild e-hälsosamordnare har anställts, och Sonny tog upp den här viktiga frågan med juridiken och vad vi ska känna oss trygga i e-hälsan. Och det är också något som vi diskuterar väldigt mycket i ägarberedningen, att inte det här får falla mellan stolarna. Så att jag tycker att vi ska fortsätta det jobb som vi gör där. Och vi har ett ganska tydligt budskap vad vi ska jobba med. Tack. Och med det var det tom på talarlistan. Och jag frågar regionfullmäktige om vi kan anse debatten för avslutad. Kan vi också notera att interpellationen är ställd och besvarad?